Och så gör du det varje gång du känner Jossan att du behöver svänga liksom mer för att han drar utåt. Så bara fokuserar du på en stark utsida. Du liksom stänger alla dörrar på utsidan. Du trycker ditt högra knä lite in i sadeln. Du vrider ut din högra häl. Du trycker din högra höft lite in mot ryggraden. Nu. Tar ut. Va? Och så tar du ut din högra hand lite. Och så bara, du liksom är så här stark på utsidan utan egentligen att ta i så mycket, men bara känna att du är så här stolpig på utsidan, att du bara håller den. Inte nödvändigtvis med massa muskelstyrka, men väldigt mycket fokus. Här, bort, bort, bort. Bra, bra. Snyggt. Så det är bara att du har fokuset där på utsidan. Bra, duktigt. Fokus, utsidan. Bra. Nu igen, starkare utsida. Egentligen inte starkare muskulärt, utan i huvudet, att du verkligen har fokuset där. Varje gång det känns som att du vill dra i innertygen, så pratar du med hans hjärna istället. Prata med hans hjärna. Hallå, filur. Åt det hållet. Stark utsida. Höften inåt. Bra. Snyggt, Jossan. Bra, duktigt.